Just vad den amerikanska rampen ska bygga. Ja, vi ska ha en egen ramp. Vi ska inte ha en sån här blöjramp som jänkarna kör, utan våran ska vara svensk grej. Ska vara två gånger så stor och mycket högre och bred och stadig. Det är så knarka som åka måste vara. Ja, sån sak som att flyga i luften med brädan. Jag är 46 år gammal. Väcker en del minnen alltså. Det var ju här allting startade. Så att jag kommer ihåg en granne sa så här, att man var legist och den där grabben kommer inte bli någonting bra. Kegge var min första sponsor med band och det var 92. Och sen var det ju band, var det ju G-spot. Och sen var det ju Wing och sen Wesk. Så kan jag inte säga det där. Och vem var det då? Då var han en liten skitunge som var svingrym på skejta. När började du förstå att du hade en talang? Ja, det var ju väldigt svårt att förstå att man hade någon talang överhuvudtaget när man åkte med Viking eftersom han var så mycket bättre. Jag skejtade mest ramp, men jag skejtade mycket street också. Precis började jag skejta vart. Det är kul. Den är ganska stor. Fast man vänjer sig. Den blir inte så stor efter ett tag. I'm hooked for life.